Bildhistoria är tänkt att vara en nationell och öppen webbplats för upphovsrättsfria historiska fotografier. Bildhistoria har ännu inte lanserats, men den här videon beskriver hur långt projektet har kommit. Vem som helst kan ladda upp fotografier kostnadsfritt i Bildhistoria. Vi tar emot fotografier från etablerade kulturinstitutioner, såväl som ideella föreningar, men även privatpersoners fotoalbum från släkt och förfäder. Allt som laddas upp är öppet för alla att söka och se, men även redigera. Alla användare hjälps åt för att beskriva fotografierna och deras uppkomst och motiv. Med användarvänliga funktioner kan man ange tidpunkt, fotograf, fotografiets källa, organisationer som förekommer i bilden och plats där bilden togs. Avbildade personer kan anges genom att rita ansiktsboxar som sedan kopplas till en personsida. På personsidan kan man sedan ange information om personen och dennes livshändelser. Vi har ett 15-tal olika livshändelser. För de flesta av dessa kan du ange tidpunkt och plats. Här kan du verkligen beskriva personens livsresa. Eftersom varje person har en egen sida så kan flera fotografier kopplas till samma person. Vi har hundratusentals avlidna svenska personer redan i Bildhistoria. Men hittar du inte personen som du vill koppla till din bild så kan du naturligtvis skapa en ny person. Tänk på att personer som avbildas och listas i Bildhistoria måste vara avlidna eftersom vi följer EU:s dataskyddsförordning GDPR. Från vilken källa fotografiet är hämtat, det är viktigt att ange. Källa kan till exempel vara en publikation, en bok, ett museum, en förening, ett arkiv eller en användares privata samling. Vi har tusentals svenska källor redan fördefinierade i Bildhistoria. Men hittar du inte källan från vilket ditt fotografi är hämtat så kan du naturligtvis skapa en egen. På källans sida i Bildhistoria kan du sedan se alla bilder som är kopplade till just den källan. Du kan också ange platsen där fotografiet togs. I Bildhistoria finns 1 miljon fördefinierade svenska platser från Lantmäteriet till vilka du enkelt kan koppla dina fotografier. Varje plats har en egen sida där du kan se alla fotografier som du eller andra användare kopplat till just den platsen. Du kan också koppla fotografier till organisationer. Organisationer kan inbegripa företag, aktiebolag, ideella föreningar, religiösa samfund, offentlig förvaltning eller andra sammanslutningar. Varje organisation har sedan en egen sida där man kan ange historiska fakta om organisationen och som även listar alla fotografier som är kopplade till den organisationen. Vi har tusentals fördefinierade svenska organisationer som var aktiva på 1800- och 1900-talet. Men hittar du inte din organisation som avbildas i ditt fotografi så kan du naturligtvis skapa en egen. I vissa fall kan personer, organisationer, platser och källor finnas beskrivna i andra system, till exempel Wikipedia eller Digitalt museum. Om så är fallet så kan du ange länken till objektet i det andra systemet. Och på så vis blir det enklare att synka information mellan Bildhistoria och andra plattformar. Alla som registrerar ett kostnadsfritt användarkonto får redigera allt i Bildhistoria. På så vis kan alla vara med och skriva historia om fotografierna oavsett från vilket arkiv, museum eller samling de kommer ifrån. Museer som lägger upp sina fotografier i Bildhistoria kan därmed på ett nytt sätt samla in berättelser och minnen från allmänheten kring sina samlingar. Och om du har privata fotografier så kan du få hjälp av andra med att identifiera personer, platser och händelser. Men denna öppenhet innebär också ansvar för att uppgifterna blir korrekta.
Som användare är det viktigt att du anger källor för de uppgifter som du matar in, så att andra kan gå tillbaka till dina källor och bekräfta uppgifterna. Skulle det trots allt bli fel, så loggar vi alla ändringar som görs och vem som utförde ändringen. På så vis kan man tillsammans reda ut felaktigheter och samarbeta kring historiska fakta. Bildhistoria följer svensk upphovsrättslag och alla fotografier i bildhistoria är antingen fria från upphovsrätt eller märkta med en Creative Commons-licens. Det innebär också att du som användare är skyldig att tillse att de fotografier som du laddar upp är upphovsrättsfria eller märkta med Creative Commons på rätt sätt. Upphovsrätt är inte helt enkelt, men vi stöttar dig. Efter att du laddat upp ett fotografi får du svara på några frågor om dess härkomst och uppkomst. Och baserat på dina svar så anger vi om fotografiet kan publiceras i bildhistoria eller inte. Med detta beslutsstöd, som är utformat och granskat av juridisk expertis från Stockholms universitet, så är det enkelt att göra rätt kring upphovsrätt. Och om du trots våra försiktighetsåtgärder hittar ett foto i bildhistoria som du har upphovsrätt till, så kan du anmäla detta till vår kundtjänst, så plockar vi ner bilden. Om du vill ha ut mer av bildhistoria kan du för en liten årsavgift bli medlem och få tillgång till våra premiumfunktioner. Bland annat så kan du då använda kartsöken där du kan leta fotografier via en karta. Bildhistoria utvecklas av föreningen Svenskt porträttarkiv, som är en nationell icke-vinstdrivande förening. Men för att kunna driva bildhistoria på ett hållbart sätt så behöver vi kommersiella och tekniska partners. Vi har redan samarbete med ett flertal organisationer och företag, men vi behöver fler. Hör av dig om din organisation är intresserad av att levandegöra ett kulturarv tillsammans med oss. Som privatperson kan du också stödja vårt ideella arbete genom att bli medlem eller ge ett bidrag.